Och sen kan jag inte låta bli och ställa en konkret fråga. I de här framtida planerna, även om vd var lite, eller jag inte lite, han var helt kristallklar. Det behövs ingen ny energi mer än den där som vi ska ha med gröna certifikat. Och då undrar jag, hur många gröna certifikat tänker Vattenfall kapa åt sig? Alltså förnyelsebar energi framåt till 2010. Tack Lennart. Du ställde, gjorde några kommentarer som jag gärna vill kommentera, men sen en väldigt specifik fråga som Lars kanske kan ta och svara på om de gröna certifikaten. Ja, om de, volym där. Om de gröna certifikaten är det ju självklart så att nu beror det på vilket system som riksdagen beslutar att vi ska ha naturligtvis. Men Vattenfall kommer ju självklart att med det föreslagna systemet att få samma andel som vi har av elproduktionen i, eller elhandeln, elverksamheten, marknadsandelen i Sverige. Så att där har vi självklart en hög och precis så hög målsättning som vi ska ha. Men jag kanske ska tillägga det här att jag säger också kristallklart, hoppas jag, att Vattenfall ska vara nummer ett för miljön, och det menar vi också. Men vi menar ju också att det där är inte någon, vad det innebär är en fråga av svåra avväganden och avgöranden. Vi vill se till slutresultaten naturligtvis och vårt sätt att nå till det på det effektivaste sättet. Där tycker jag då, om jag får göra ett inlägg, att jag, nu när vi har ett antal riksdagsmän här, att jag ser ju gärna att det satsas mera relativt sett på forskning och utveckling, för jag tror att lösningen ligger längre bort i tiden än att satsa på gårdagens teknik, om jag säger så.